hur den heter. Och jag kommer från Finland. Nu ska jag sjunga min låt. Abraham! Det var länge sedan! Abraham! Det var länge sedan! Abraham! Kasta inte den på mig! Abraham! Tackar! Det var allt för mig. Vad säger juryn? 20 minus. Tack. Jag tänker slå dig med den här sen. Jag slår inte dig. Jag slår dig. Hello! Thanks for watching my video. Make sure to check out my website, Blobby.com, and subscribe if you want. More Monster Maniacs. Bye.